Nu åker vi till Sydafrika och Kleine Salze. Det har liksom blivit lite Sydafrikas grej det här med Schönebra när det gäller vita viner. Det kanske framförallt Kleine Salzes grej. Här är man välkänd och respekterad för sin just Schönebla-produktion. Schönebla kan ge lite tropiska toner, det kan vara lite äppligare, friskare toner. Det är väldigt bred stil, vilket gör att man kan laborera mycket med det här vinet. Och är du ute efter ett riktigt prisvärt vin som funkar till det mesta och som känns lite sydafrikansk sol, så är just Kleine Salze Schönebla bra bett. Kleine Salze Schönebla finns på Systembolaget.